Med den här filmen så ska jag försöka berätta hur vi människor har utvecklats till de vi är idag, från apsläktet. Det kommer inte bli lätt. Men först måste du förstå ordet evolution. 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 Och då är det nämligen så här, klassen, att allting levande växter och djur har utvecklats under miljarder år. Alltså från början, när jorden skapades för en knappt 5 miljarder år sedan, så fanns det ju inga djur. Det första som skapades är ju växter. Och sen skapas de första djuren, encelliga djuren, som under tusentals år utvecklas till lite större djur. Som blir ännu större djur. Och de djuren lever i haven. De första djuren lever i haven. Och under årtusenden, årmiljoner, så kommer de här, en del av de här havslevande djuren, att börja klättra upp på land. Av någon anledning är det en fördel för vissa. Och börja anpassa sig så att de kan leva på land. Och sen fortsätter utvecklingen av alla djur och av alla växter, så fortsätter hela tiden utveckling. Det vill säga, djuren för varje generation. En generation är ungefär 30 år. Att förändras pyttelite, och så fortsätter det så. Generation för generation för generation. Och detta får vi prata mycket om i klassen. Okej, så är det. Så som en hund ser ut idag, så såg inte riktigt en hund ut för 1 miljon år sedan. För 60 miljoner år sedan fanns inte ens hundar, till exempel. Okej, så det behöver du veta, att evolution innebär att djur, växter och djur långsamt under årtusenden förändras för varje generation. Mer om det i klassrummet. Tillbaks till människans utveckling. För sådär 10 miljoner år sedan så börjar en gren av aporna att börja gå på två ben. Det, min vän, är början till Homo sapiens. Alltså, de heter inte Homo någonting när de börjar gå på två ben. Det kommer lite senare, men det är viktigt att veta att för att få heta Homo så behöver man bland annat gå på två ben. Alltså, Homo, det betyder likadan, ordet Homo. Likadan. Det som gör det svårt att göra den här filmen, och det som gör att jag inte heller kan visa andras filmer på från YouTube, det är att forskningen går så otroligt snabbt framåt på det här området. Så det som vi visste för 10 år sedan, till och med 5 år sedan, det gäller inte idag. Och det jag berättar nu, ja, det kanske visar sig med ny forskning inte gäller om 5 år, om 10 år. Men det vi vet idag, och vi kan inte göra mer än att utgå ifrån det vi vet idag, det är att för ungefär 3 miljoner år sedan så börjar en grupp av de här som går på två ben att tillverka verktyg av sten.
Lucy, som du ser på bilden här, hon är mer än 3 miljoner år sedan. Lucy kunde inte tillverka saker av sten. Hon är precis före, hon är ungefär 3,2 miljoner år gammal. Det här är faktiskt den äldsta början till homo som man har hittat. Och hon levde i Afrika, ja, för 3,2 miljoner år sedan. Detta är Lucy. Nåväl, för två ungefär miljoner år sedan så började alltså några homoliknande varelser att börja tillverka stenverktyg, och då kallar man dem homo habilis. Och habilis betyder händig. Och här börjar alltså homosläktet att utvecklas. Men det fanns inte bara homo habilis. Nej, för samtidigt så växer också arten homo erectus fram. Homo erectus. Så homo habilis, homo erectus, och det kommer fler homo arter. Släktet heter alltså homo. Homo är människa. Betyder människa. Homo betyder också likadan. Och det här släktet tillverkar nu redskap, verktyg. Det här till exempel är en annan art som heter Homo rudolfensis. Och här får du två bilder av Homo ergaster. Och de här olika homoarterna levde alltså ungefär samtidigt. Och det är det nya med forskningen. Ja, det är homo habilis och homo erectus och homo rudolfensis. Och det är mycket homos och olika grejer efter det. Och det som är grejen är att de har levt ungefär samtidigt. För ungefär 300 000 år sedan så kommer utvecklas. Allting är ju långsamt. Det är inte så att det en dag vaknar och nu är jag homo habilis. Utan det utvecklas ju långsamt från generation till generation. För 300 000 år sedan så har homo sapiens utvecklats. Homo sapiens är en homoart, människoart, som till skillnad från homo habilis och homo erectus och allt vad de hette, är lite mer intelligent, har lite större hjärna och kan tänka abstrakt. Det ska jag förklara sen i klassrummet vad abstrakt betyder. Och sapiens betyder också en tänkande människa eller förnuftig människa. Och du kanske tänker, men forskarna tänker då, okej, homo sapiens. Men var är då homo habilis och homo erectus och neandertalarna som var en annan människoart? Var är de nu? Ja, de lever ju inte längre. De har ju dött ut. Alla andra människoarter har dött ut. Kvar finns bara homo sapiens. Alltså som kattdjur, där finns ju tiger och lejon och lodjur och så Kjell och Barbro. Det finns ju många olika arter kattdjur. Varför finns det bara en art av homo? Ja, om igen, forskningen klassen, och det kommer ny forskning hela tiden. En del tror att homo sapiens tog över, dödade många andra människosläkten. Jag tänker inte riktigt gå in på det, därför att det kommer ny forskning hela tiden.
Några säger klimatet ändrades, några säger att de var inte så intelligenta, de klarade inte av att leva i den här föränderliga världen. Men för 300 000 år sedan så kommer Homo sapiens. Och nej, utvecklingen har nu inte stannat, utan utveckling fortsätter. Evolution fortsätter. Så om 1 miljon år så kommer vi inte att se riktigt likadana ut. Hur vi kommer se ut då har jag ingen aning om. Och det forskar säkert forskare också på. Men evolution och utveckling fortsätter hela tiden för att anpassa oss efter det, den värld vi lever i. Vad har du nu lärt dig? Ja, förhoppningsvis har du lärt dig ordet evolution. Att det betyder hur levande växter och djur utvecklas långsamt över tid. Och du har förhoppningsvis lärt dig att människan har en gemensam förfader i apan. Och sen utvecklades vi åt två håll och så blev det homo och så olika sorters apsläkten, gorillor och schimpanser. Ja, och så har vi liksom utvecklats. Har vi. Och vi fortsätter utvecklas. Och nu heter vi alltså Homo sapiens, egentligen Homo sapiens sapiens. Sapiens betyder den förnuftiga människan. Vi är intelligenta. Och vi kan säkert bli mer intelligenta, vad vet jag. Eller det kan vi ju. Människans utveckling klassen